Would you ever eat pancakes cooked with blood? In Northern Lapland, this is a common part of the culture. We traveled to Sweden to learn more about it. Vi ska göra blodplättar. Det är ju en plätta som har, eller en pannkaka, som har blod istället för vatten eller mjölk. Och det blir en annan sorts smak, men den är väldigt god och nyttig. Vi använder alltid blod från renen, eftersom när vi slaktar en ren så tar vi tillvara på allt som vi kan göra någonting av. Och blodet är väldigt nyttigt, det innehåller mycket järn. Så därför tar jag blodet från renen. Det är en väldigt god smak och så är den också väldigt nyttig. Jag tycker om smaken från renblod. Det är en speciell smak. Och det är ju en smak där man kan känna de vilda smakerna. De smakerna som finns ute i naturen kan man känna. Och det är fantastiska smaker. The link for the full video is pinned in the comments.